Johan? Vad fan gör det här ute, Johan? Vad fan har du varit någonstans? Jag har varit på årsmöte med bastuklubben. Vad skämtar du? Jag har lite bastat hela dagen. Vad fan, det går igen. Som härifrån. Ser du det här? Kom här. Här. Det här var ju bättre. Men lite varm. Sen har jag bokat in oss på en chokladrumprovning ikväll på Järnspisen. Det skiter jag i. Det blir ju jättemysigt. Okej då. Men jag går bara dit för rommen. Bra. Sen kan vi dansa skiten av oss på dansapparaten. På Blackbox i Akustikum på fredag. Har du PMS nu, Johan? Ja, det är väl fan dags för den tiden på månaden. Det är bara att ta sig till Kalles på fredag så förstår ni vad jag menar. Kvist? Mm. Kan inte vi gå på Piteå Hockeys match när de möter Kalix på söndag? Jo, det kan vi göra. Jag känner mig lite att jag står i skuld till dig, för jag glömde ju faktiskt dig. Det är en vecka. Det är okej, jag är varm nu. Ja, bra. Klarar du det nu då? Va? Klarar du det nu? Ja, vadå då? Jag måste springa. Vart då? Jag har en dejt. Va? Med vem? Med veckans ingen. Vem fan är det då? Du får gå in på pintan.se och kolla. Det finns massa andra roliga grejer där också. Jaha. Ja. Det blir jättebra. Vi klarar det nu. Visst. Du är varm nu. Oh, boy.